Nils-Erik Johansson, efter besvikelsen i Braga så studsar AIK tillbaka och det blev en riktig klang och jubelföreställning idag. Hur kändes det där ute? Det var faktiskt tufft. Det var faktiskt. Men med tanke på den starten vi fick och effektiviteten där framme så gör ju det jobbet enormt mycket lättare för oss. Att vi inte behöver forcera. Vi har fått forcera mycket, spela många, många tuffa matcher. Det har varit jämna matcher i 90 minuter plus och sen även, man säger Braga också, där det har varit ett målskillnad där man hela tiden får trycka på gasen. Så det var skönt att vi kunde avgöra tidigt, om man säger så, att man kunde släppa lite på gasen och vila. Kan man verkligen göra det, släppa på gasen så? Det är ändå ett topplag ni möter, som det är ändå bara ett par målskillnad. Ja, jo. Det blir inte samma intensitet, det behöver inte vara det riktigt. Det är klart man måste fortfarande göra rätt saker, så är det ju, men vi behöver inte stressa upp oss på samma sätt och kunde hålla bollen länge utan att egentligen gå framåt någonting, utan bara försöka vara så smart och spara av energi. Det kommer ju en match till här om några dagar och det gäller att vi är smarta med all energi vi har. Hade ni förväntat er lite tuffare motstånd av Sirius från början? För det gick ju som på räls direkt från start nästan. Ja, nej men vi har gjort vår hemläxa ordentligt. Sirius har gjort det jättebra hela säsongen och vinna 2-0 mot Elfsborg, det är inte många som gör det. Så nej, vi gick in med mycket respekt för dem och ödmjukhet och vi lyckades ta bort lite av deras styrkor. Som vi vet att de har offensivt och sen med Obasi och Nicolas där framme så kan vi kontra ganska bra. Förutom dem, det är många som är jättebra, Sundgren och Rasmus på kanterna får springa mycket och de gör det enormt bra, hela mittfältet och backlinjen. Så det är skönt, Oskar gjorde, fick göra en viktig räddning också, så det är bra att... som du säger, det är bra att vi fick stussa tillbaka och många gjorde en helt okej insats. Ja, hur har det varit då de här senaste två dagarna för efter den här förlusten som många AIK har beskrivit som en av de absolut tyngsta på flera år? Ja, vad gör man? Man kör på. Det är inte så mycket mer. Det är såklart tufft och man analyserar ju allt väldigt noga så man ser vad man kan göra bättre och sämre och vad målen kommer ifrån hela tiden. Men Det är nya matcher, det är väl det som var skönt att det kommer match ganska snabbt. Men samtidigt så visste vi också att det skulle bli väldigt jobbigt. Som tur var så började det inte regna och sånt där, att planen var jättefin. Så, det var skönt att vi fick en sån här typ av match och matchbilden som det blev. Jag tror det var jätteskönt för många att kunna slappna av lite och känna att det finns fortfarande hopp kvar. Och efter den besvikelsen, hur är det att spela på bortaplan och se så många AIK-fans på plats? Det är nästan som att ni spelar hemma igen. Jag tror det var väl som hemma. Det var väl, jag hörde några ramsor, de var inte speciellt roliga från Sirius, men inga direkt att höra över, utan det, där är våra supportrar avsevärt mycket bättre. Dyker upp med en ny fin rams också som Obasi gillade, så det är kul.